Ska liksom iväg och vi ska vara hejdå. Vi ska vara lite själva liksom. Och jag tänker faktiskt sätta på täcke liksom. För att jag tycker att det är väldigt bra att ha täcke. Det är för säkerhets skull. Och det är... Och vi heter... Ja, det är. Som ni sa. Och de skulle gå iväg liksom bara. Gör något roligt. Jag tappar hela tiden. De var där idag. Mördarna. Jag är helt säker på att de var där idag. Nu är vi tillbaka. Men de var där utanför igen.